was being next to you. Way back when, we didn't care what they said. People could stare, I didn't give a damn, cause all I needed was my friend. Down, down, bam, bam. Nu hör ni mig. Gör det funkar. Wow! What the fuck? Oh my. 8 månader. 8 månader. Du, Lil, jag ser har täckt henne. Henne. Det är väldigt viktigt. Hen. Och tecknat sig för 8 månader på nivå 1. Tack så himla mycket, Jesse. På mobilen är lite delay och på datan är normalt, tror jag. Eller om det är lite delay på datan. Nu testar jag bara att köra. Men skönt att det har funkat. Åh, oh, vad är där? Ooh. Nice. Vilken skulle... Ja, vi testar den. Vi tar den. Frågan är om... Hör du musiken i bakgrunden eller är det för låg? Där har vi dig. Ja, men vad bra. Jag ska bara testa och lyssna en gång. Det verkar som allt funkar nu som jag vill att det ska göra. Kanske borde sänka... Vänta, hur gjorde man? Där, setting. Musik har jag 0. Det kan jag väl. Så. Ledsen för bakgrund. Oh! Det som man börjar med, det är att man inte går in i deras bord där. Läger från mig. Man går inte in där. Och så är jag nära på att göra det igen. Uff, tror att jag inte gjorde det. Du får gärna säga till om det är någonting som... Som låter konstigt eller så. Vadå, kan du jaga? Nej, du kunde inte jaga mig. Men varför tänkte du jaga mig för? Va? Ska jag jaga dig eller? Hallå? Hallå? Nej! Nej! Du tog mina... Nej, nu jäklar. Nu jäklar så tar jag dig. Och sen i bakgrunden så är Siva. Man ser inte, men det är mörkt. Men hon är i bakgrunden i alla fall. Siva Diva. Hur är det med chatten idag? Mår chatten bra?
Oj. Oj, nu hickar jag också. Oj. Där, så. Sen har vi morötter här. Ja, det där var inte morötter, men okej. Okay. Men... Skål! Woop woop! Woop woop! Oj, jag har inte... jag har inte ens börjat och... Oj, det här var inte bra. Jag har inte ens börjat och... Det första jag gör detta. Ja, jag vet. Jag håller på att snacka med mig själv hela tiden så att jag har inte hittat eld än. Där har vi en massa... Åh, oh, just det! Ej! Flinta, ge mig flinta. Men det är inte ens... Jag kommer inte klara det här. Det är första gången... Vänta, hur... Åh, oh, just det, gräs. Just det. Hur ska vi göra? Hur ska vi klara det här? Det är första dagen och jag dör på första dagen. Inte bra. Inte bra. Hej. Men någonstans måste det väl finnas. Där. Där, ta där. Kom igen nu. Där. Yes. Nu jag väntar lite med elden. Oh, här har vi hur mycket gräs som helst. Vi slår läger där. Och sen kan vi... Jaha. Nej. Jaha. Såja, jag klarar mig på första. Nice! Men Jesse, du får se till om det låter konstigt eller så, så får jag fixa det. Jag kanske inte behöver ha min mikro i min face, kanske. Så.
Eld, Jannika, eld! Eld, Jannika, eld! Ja, det har vi här. Ja, nu räcker det att mäla om där. Just det. Om det tar lite tid med så. Jo, jag förstår. Ja, men vad bra att det låter bra. Nej, men jag är lycklig nu idag för att det funkar som det ska i alla fall. Nu har vi så vi kan göra den också. Oj, nu var det... Vad hade vi stenen? Vi hade ju jätte... Ja, där. Men hur mår Cindy idag då? Men hon bra. Oh, det börjar bli kväll. Alltså jag går typ så här. Kolla hur jag går. Hur gör jag? Alltså hur jag går. Jag tror. Aha, vad bra. Eller jag hoppas att det är bra med henne i alla fall. Ja, pizzan var jättegod faktiskt. Det var två olika pizzor som vi gjorde.
Där ligger hon och sover typ. Jag tror jag måste sätta min mic här borta så att jag ser vad jag gör. Hoppas det låter okej. Nu har jag flyttat micken åt sidan, för jag hade ju innan den på kanten typ. Oj. Titta. Woohoo. Oj, nu kanske vi. Men det var den. Den var god faktiskt. Just det, jag måste ju svara vad Janne hade skrivit. Vi börjar sätta eld. Wow, jag kanske inte behöver stå mitt i elden då. Och Janne är ju min bror. Ja, ja. Nej! Nu dansar vi runt elden. Vi dansar runt elden. Du. Jaha, nu skriver jag min brorsa igen. Haha. Bam.
Ja, det är lite tidigt, men... Åt blommorna.
där dog jag. Nej. Ah, jag dog. Jag hade ju den där. Ja. Så kan det hända när man dör. Hej gumman. Men det gör inte vad henne. Henne vill jag ha bara. Ja, exakt. Det är bara jag om igen. Men hur är det med dig då? Med dig då? Jaha, det är så. Du. Vad det gör. Jag ska bara resa mig upp och en snabb. Helt till dess. Eller... Men varför kommer inte den upp för? Aha. Så, nu kanske en kommer upp. Nej. Varför ska jag inte... Varför kommer inte du upp för? Nej! Ah, just det. Jag kanske inte har tagit... Ja, jag får nog fixa den där sen. Nej, det funkar inte. Japp. Ja, då får man fixa det sen. Ja, oh, yes. Men hur är det med dig då? Är det bra med dig? Mm.
Jo, det är bra med mig. Lite trött bara, men annars är det bra med mig. Yes. Så det är skönt att höra i alla fall. Men vad gör du på nu? Förutom att du kollar på mig och så. Det kan vara skönt också ibland, att man inte gör något speciellt. Oho! Hjälp hans var... Vad det skrämde mig. Oj då. Nu har jag inget mer sånt. Vi fixar, men vi fixar sen. För jag vill lite göra samma misstag om igen. Men hallå. Sätter den där. Nu blir det så. Nu blir det morgon. Och imorgon är det måndag. Just det. Jag måste hitta flinta. Om jag inte hittar flinta så kommer jag dö. Och det är inte bra. Jag måste hitta flinta.
blinda, vad döljer du för mig? Där. Jag ska bara pausa spelet bara lite snabbt bara. Kommer strax tillbaka. Så, nu är man tillbaka. Där ligger hon. Siva Diva i sin lilla säng som hon har där. Älskar dig gumman. Älskar dig. Älskar dig. Åh gumman. Vad är det? Vad händer imorgon då för er? Imorgon vet jag inte vad jag ska göra. Jag är ju sjukskriven från jobbet. Så. Kanske streama imorgon.
typ, tror jag. Jag klarar mig. Nej, just jag har ingen. Vad händer för er imorgon? Nu börjar jag bli trött här. Men det är för att jag är trött just nu. Men det är inte så himla fara.
Ja, vi sätter eld. Lite tidigt, jag vet, men... Ja, några nätter har jag klarat med. Alltså jag är lite trött, men det är för att jag har ätit. Så jag har ju matkoma. Matkoma. Nej, inte gäspa nu. Nu är god man. Jag ska inte avsluta, men jag måste bara göra en sak, så kommer snart tillbaka.
Nu är man tillbaka. Uh-oh. Eehee! Hej, hej. Du kan inte ta mig. Du kan inte ta mig. Du kan inte ta mig. La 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 la. Men han har ju hur långa ben som helst. Varför kan han inte ta mig bara? Du kan inte ta mig. Du kan inte ta mig. Han har hur långa ben som helst. Nä, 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 nä. Nä, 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 nä. Just jag måste ta något att äta. Jag har typ inget att äta. Jag har inget att äta. Det där såg ju jättetrevligt ut, något. Och där har vi bär. Ja, vi gör så här. Ja, träväktaren. Han har ju ben som han kan gå snabbt med, men nej, han går sakta och lugnt. Han bara, nej, jag går sakta. Uh-oh. Ja, han är så himla långsam. Varför kan han inte, om han har stora ben, varför kan han inte bara... Bam! Bam! Han har ju jättestora ben, men är så himla långsam. Långsammis. Ja, långsammis ska han heta. Jag har döpt honom till långsammis. Hinner jag bara göra en snabb så här? Vi gör så här. Även om det är för tidigt, men... Nej! Vad händer? Vad händer? Jaha, just det, jag kan inte... Där. Det är lite för tidigt, jag vet. Men jag måste bara svara på ett meddelande, va?
Ledsen att ni har torktumlan bakom här. För den är i mitt rum här. Så det är därför det kanske låter lite konstigt. Så jag ber om ursäkt för det. Just det, det där är sten. Jag har ingen... Jo, jag har visst en sån. Men vi går först hit. För jag vill inte dö nu. Så. Nu bränner vi på här lite bara. Ja, vi bränner på. Men jag har ingen mat. Det är ju inte bra. Men jag kommer klara mig ändå. 5 dagar har man klarat sig. Just snart. Eller snart blir 5 dagar. Och 5 nätter blir det. Yay! Hmm. Jag såg på den där sidan att det fanns mat. Alltså, jag vet att man ska bygga mer och mer. Typ sån. Jag åt blomma. Nej, det var inte här. Var är det som jag såg det någonstans då? Där såg jag. Men yes, vi låter någonting i bakgrunden. Alltså... torktumlan. Just, jag har ju ingen. Jag måste ju ha en morot. Jag måste ha morot. Vad det är lite
Jag har typ ingen mat. Vi bränner upp här. Vi bränner upp skogen! Nej, skojar jag. Vi gör lite. Vi brände lite. Mm. Det gjorde vi. Aj. Haha. Spindlar. Ja, här har vi ju dem. Hej hej, hej hej. Men jag har typ ingen mat. Jag hittar ingen mat. Jag kommer dö när som helst. Vi gör så här. Ja. Vi dör en plågsam död. Vi dör av hunger. Jag har typ ingenting. Det är det jag letar efter. Mat. Och där dog jag. Ja, ja. Det var ändå bra på sätt och vis. Gumman, vad är det? Är det busig sig? Är det busig? Skål! Jesse, vad händer imorgon för dig? Vad ska du göra imorgon? Jag fryser lite om händerna.
De funkar inte, tyvärr. Sweet wrap. Så jag fixar det. Men jag har ingen aning varför de inte funkar. Ah, vänta. Vänta. Nu kommer jag säkert dö här. Men det får jag faktiskt göra, tyvärr. Så... För jag har haft nu... Ah, så... Vänta. Nu kanske. Nu kommer jag dö, men det gör inget. Där kom den upp! Nu kom den upp! Oj. Vart lite skrämd för mig själv. Nej, men där kom den upp nu i alla fall. Så det är ju bra. Jag kommer dö här nu. Men det är lugnt. Men det är ju för att jag skulle fixa. Jag skulle fixa, vet ni. Och jag har ingen eld. Heller. Så jag får ju dö här nu.
Tyvärr får jag dö. Rip. Eller ja, jag såg att du hade träffat våra dagar. I förrgår. Oh shit, på morgonen för att jag råkade somna kvällen innan, så jag hade tappat mina dagar med de flesta. FBI, open up! FBI, open up! Oj. Vänta, vad var den där andra för något? ska vi försöka göra skräckspel nu? Ska vi testa att göra ett skräckspel? Jag vet inte varför jag skrev tack där, men... Tack att ni följer mig till exempel, skulle det stå, men jag har bara skrivit tack just nu. Vi gör det, vi kör ett skräckspel. Jag har inte spelat det skräckspelet, men... Jag får se hur den är. Hehehe.